Hej, välkommen till en ny julkalender. Och idag är det den 11 december. Så ja. Jag laddade inte upp någon julkalender igår som ni vet. Jag var sjuk, jag tweetade om det. Så jag var sjuk. Jag mådde inte bra. Just, jag skulle nog kunna spela in den, men jag mådde inte speciellt bra. Så jag stannade i sängen. Och ja. Sorry för det. Men ja, vi ska tända vår lys här. Vi har ändrat om lite grann här. Så jag hoppas inte vad säger jag? Soffan blir upp här nu, men ja. Så ändrat runt lite grann med mikrofonen och det. Så ja, vi ska öppna denna. Så jag öppnar den då den 10:e. Där. Jag öppnade den 10:e igår. Det var inget speciellt, eller ja, det var en sån här gubbe. Som, om ni kan se. Men ja, det verkar som att vi har vanliga Haribo guld guldbjörnar. Så ja, jag ska bara äta något sånt här. Vad vill jag prata om idag? Jag laddade upp hos Therese förut idag. Hörde ni det? Jag tror inte ni hör det. Jag laddade upp OCTC förut idag. Om ni inte kollar på den serien, gå och kolla på den episoden. Bara gå och gör det. Jag tycker om den. Jag tycker faktiskt, jag ser faktiskt fram emot att spela in OCTC. OCTC tycker jag är riktigt roligt. Inte i längre perioder, men jag tycker det är roligt att spela lite då och då. Så ja, det är definitivt väldigt roligt att spela in de videorna. Vilket jag tycker att det är därför ni borde gå och kolla på dem. Så ja. Vad är det mer egentligen? Jag vill börja kolla på Doctor Who. För jag har inte kollat på Doctor Who överhuvudtaget. Jag vill börja på den nya, vad heter det, moderna tiden. Jag tror det började 2005 eller någonting. Och så är det massor med säsonger. Så jag måste hinna ikapp allting. Och jag vet inte ens var jag ska börja. Jag får ta en ta kontakt med Oscar. Så ja. Hur har ni haft det? Jag var egentligen menade att jag skulle spela in någon typ speciell julkalender igår. När jag hade tid. Men det var, för det första så jag testade, jag spelade faktiskt in. Väldigt många tyckte att jag ska spela Slender. Och jag spelade Slender. Och det är väldigt, väldigt tråkigt. Så jag laddade inte ens upp det. Jag kanske laddade upp det, men det var i princip bara liksom, jag går runt, letar efter pages, pratar om lite skit. Och sen så helt plötsligt så kommer han upp och så skrämmer han mig lite grann. Och jag rör mig knappt ur stolen, så ja, det var inget speciellt kan jag inte säga. Men ja, vi får se om jag laddar upp det. Kanske. Om den här videon får 1000 likes, kanske jag laddar upp det. Ni måste ha en bra anledning till det också. Om ni vill. Jag vet inte, jag, vi får se. Ja, det spelar ingen roll. Så vad var det mer jag ville prata om egentligen? Det är inte mycket jag har pratat om idag. Tyvärr. Han här är fortfarande med oss här. Alltså han är igång hela dagarna, om du undrar det. Hela nätterna nästan, kanske inte bara en annan, men ja. Så ja, PS4, min PS4, folk har fortfarande fortsatt fråga. Nej, min PlayStation 4 är inte här än. Jag kommer inte ta kontakt med dig. Alltså jag säger det varenda gång, jag kommer inte ta kontakt med dem. Men jag kommer antagligen inte göra det. Fast det måste jag göra. Så jag har inte betalat det än. Det gick på sån här faktura eller vad det heter. Jag tror det heter så. Så att jag får typ ett brev med det, med räkningen i posten. Så, men jag har fortfarande inte fått själva konsolen. Och jag antar att det kommer komma för en typ mars. Vi får se. Vad jag kanske gör är att den här lampan alltså, är att jag kanske så här väntar och köper en Xbox One istället. Jag vet inte riktigt. Vad tycker ni? Pause in the comments. Okej. Jag vet inte om ni hörde vad jag sa där, men ja. Godis.
Så vad ska vi se här? Jag vill spela Dead Rising 3. Dead Rising 3 ser riktigt jävla roligt ut. Om ni inte har sett någon video på det, gå till Vanus Gaming. För han gör riktigt bra video på det. Jag vet inte vad jag skulle säga mer. Jag hoppas att ni... Ja, ha det bra. God jul. Hej då.